ser den här videon, då är det god kväll för mig. Men alltså det är typ väldigt sent och mitt smink har varit på hela dagen. Men i alla fall, vi ska ta av oss sminket. Den här videon är i samarbete med mina små älsklingar, med mina små bebisar Foreo. Det finns ingen annan just nu som jag kan tacka min hud för än Foreo. Och jag säger bara det, har ni minsta problem där ute med för torr hud, att ni får mycket synliga porer, ojämnhet, att ni kanske är för oljig eller alltså vad det nu kan vara. Mycket små fina knotter. Gör dig själv en investering och köp hem din Foreo produkt. Produkt R. Alltså I swear to God. Jag är så stolt att jag är ambassadör för Foreo. För att allting är så här. Oh my god, hur kan till exempel bara den här lilla mackapären, hur kan du göra så mycket? Alltså jag är så här ett tekniskt bara mållöst fan och bara, ja, i alla fall, I will show you en grej nu när jag sminkar av mig. Ni har nämligen skrivit i mina kommentarer här nedan, där ni är väldigt flitiga med att skriva både bu och bä. Men i alla fall, det var några av er som skrev, kan inte du snälla sätta Foreos produkter på test? Jag ska ta två pads med toning lotion på, dra på ena ansiktet där jag bara tagit bort med rengöringsprodukt och mina händer, och andra ansiktet när jag tagit bort med rengöringsprodukt med händerna och med våran Foreo-produkt. Så ska jag visa er varför det är värt att investera i en riktig hudvårdsprodukt. En lyx som man oftast får hos liksom riktigt dyra behandlingar på, alltså så här, spa treatment som du kan köpa hem och använda. Som är så simpel att det nästan är ett skämt. Det är faktiskt ett jävla skämt. Hur enkelt det är. Låt mig nu visa dig. Sjukt att jag blir så här glad av att sminka av mig. Just idag hittar jag inte min vanliga rengöring. Can't find it. Så att det får bli denna ifrån Excuvians. Jag använde den för. I really like it. So I'm gonna use that. Vem tror jag att jag är från LA? So I'm gonna use this one. I'm gonna just take some water on my face. Gonna take this on my hands. I'm gonna take all my makeup away. Nej, jag bara skojar. Men ni vet, det här vet ni för fan hur man gör, hoppas jag. So let me just do this process now. Och jag tar lite så här ljummet, varmt vatten. Så nu ser jag ju både skräckslagen och döende ut på samma gång. Härlig blandning. Nu ska jag gå in här med min Luna Mini 2. Det här är en av mina bästa vänner. I love you. Gonna take care of you. Jag har faktiskt, Foreo har en helt egen liten låda här i min... under handfatet låda. Always ready. Nej, nu ska jag börja sluta babbla. Nu ska jag i alla fall ta lite vatten på denna. Lägga lite rengöring på och göra vänstra sidan av mitt ansikte. Jag vet att det är vissa som tar vatten på ansiktet och sen gör denna process. Jag är ju tvärtom, för jag tycker att den redan blir så himla återfuktad och får så mycket vätska på sig när jag tar den under vattnet att jag inte behöver göra både och. För när jag står upp så här, alltså då rinner vatten ifrån mig. Så jag tar bara lite vatten. Wow. Jag tar bara lite vatten på den. Och så tar jag lite, lite rengöring. Tar lite vatten igen. Trycker på knappen on. Mm. Ah, det här är så skönt. Ah. Alltså förlåt, men alltså det var så jävla kul. Jag har ju fått både min assistent, min agent och alla i mitt kamerateam, alltså som aldrig har brytt sig om hudvård, att gå och köpa alltså Foreo produkter och ända sedan dess de bara, Bianca, tack gode gud. Min assistent Lovisa, hennes lillebror till och med köpt en Foreo. Jag vet inte exakt vilken av produkterna det är. Men telling you, I'm a walking. Alltså jag går runt och säljer det här överallt. Jag får hela tiden frågan nu så här, vad är ditt bästa? Alltså jag gör ju väldigt mycket intervjuer för tidningar och TV-program och allting.
Och bara, vad är ditt bästa hudvårdstips? Jag bara, köp dig en Foreo-produkt och börja rengöra ditt ansikte på riktigt. Jag blev typ så sur på de som inte har Foreo-produkter. Jag bara, hallå, hallå. Det finns människor som har kommit upp med magi, alltså kommit på med magi här. Och du har inte köpt den. Vad gör du liksom? Sen slutar jag uppenbarligen när den här slutar vibrera. All right. Och så tar vi lite vatten och tar bort detta. Okej, okay, so let's see the result. Två bomullspants och en makeup remover. Den här är ifrån Clarin. Det här blir intressant. Jag har ju för fan aldrig gjort det här testet själv. Okej, okay. Lägger lika mycket på båda. Okej, okay. Så det jag håller i min vänstra sida, det är alltså där jag använt min Luna Mini 2. Och det jag håller i min högra, det är alltså bomullstussen som visar att jag bara har rengjort med mitt ansikte med en jävligt bra rengöring. Alltså... ni ser ju skillnaden, eller... Hur sjukt? Så det är ju det här jag menar liksom. Det är ju det här jag menar. Att den här rengör ju på djupet. Alltså på djupet. Och det är det här jag försöker... Alltså, nu kommer jag igång. Det är det här jag försöker säga till alla som liksom... Alltså inte har... Alltså klagar på som att dålig hy och jag bara jag får inte baka balansen och det känns inte som att jag blir tillräckligt ren, att jag har så mycket smuts på huden. Bara, jo tack gode gud, för du har ju inte, du vet ju inte allt som finns där ute. Det finns ju liksom en produkt som ger dig det här resultatet. Än att du bara, alltså, jo tack och gud att vi har våra händer och de gör jättebra grejer hit och dit. Men inte tillräckligt. Inte tillräckligt. Du ska inte behöva stå och liksom skrubba bort med dina fingrar för att det ska bli det här resultatet. Ser ni? Så här kan vi inte hålla på. Vi kan inte hålla på. Alltså, vet ni hur mycket smuts som lämnar på huden om vi varje kväll gör det här? Alltså varje kväll. Alltså kom igen. Nej, det täpper igenom porerna. Inte vet jag, det bara skapar massa fett och smuts. Alltså jag är ingen så här riktig hudterapeut, men jag kan väl ändå tänka att så här, it's not that fresh. Alltså huden måste ju verkligen få andas för att kunna få tillbaka sin till så här grundform, så måste ju huden få liksom breathe, alltså att vara helt fri. Tänk att jag har gått runt så länge och bara makeup free, bara nah. No. Men det är därför senaste månaderna så har min hud blivit helt fantastisk. Och det är för att jag använder den här. Och sen finns ju en annan liten prinsessa som har kommit in i mitt liv. Jag ska bara ställa tillbaka den här. Alltså liksom på riktigt att så här, ja, jag rengör mitt ansikte och det är svinbra. Och det har gjort en stor steg, ett stort steg på vägen. Och sen så måste vi ju ha ansiktsmasker. Och ni vet som man gör som en riktig terapeut. De använder typ så här LED-ljus. Och de använder sjuka liksom ingående verkligen processer. Och det är ju min UFO Mini. Alltså för det första är den så söt. Alltså den är så söt. Den är så söt. Jag har den också i den andra. Alltså. Foreos. Vem är det som designar Foreo? Man bara... Hur snyggt. Jag vill ju baka en kaka i det här. Fattar ni vad gott? Och bara, alltså hur söt. I alla fall. Vi ska lägga en ansiktsmask här på. Och det, idag ska jag använda min Glow Addict. Det finns två stycken ansiktsmasker som jag räcker mig åt ifrån Foreo. Och det är H2 Overdose och Glow Addict. Och det är för att jag är väldigt torr. Och vem vill inte ha glow? Så ja. Denna blir det idag. Det blir dessa två. Alltså så cute. Så cute. Men först faktiskt, innan jag gör en ansiktsbehandling och ska visa er hur fantastisk den här prinsessan är, så ska jag ju faktiskt också rengöra hela mitt ansikte. Mitt högra ansikte måste också få bli lika bra som mitt vänstra. Så att, I'm just gonna do this. I love you baby, it is quite alright, I need you baby.
To warm a lonely night, I love you baby. Oh, jävlar vad mycket skum. Jo, ja, tackar jag. Och sen vill jag också säga, jag har sagt det förut, I will say it again. En handduk att tvätta händerna med, en handduk för att tvätta ansiktet med. Du vill inte mixa ihop dem och ni är säkert så trötta på mig, för jag har sagt det typ varenda video. Men det tillåts att säga igen. Okej. Okay. Så då ska vi alltså ta våran ansiktsmask. Åh, jag älskar denna. Jag försöker i alla fall att göra ansiktsmasker nu 1-2 gånger i veckan. Och för att jag har märkt så en himla stor skillnad när jag börjat göra det. Och så fort jag släkar med de här två. Alltså jag märker sån skillnad. Jag gör verkligen det. Jag tar bort det här lilla locket som ligger på. Det gjorde inte jag första gången. Och sen så obviously så tar jag bort. Vet ni vad jag inte heller fattade? Jag öppnade upp så här. Och då, då ser det ut som att det är väldigt mycket. Alltså det är väldigt mycket så här produkt som kommer flytande. Ser ni i här? Jag trodde det var det som var ansiktsmasken. Så jag bara spädde ut hela den här på och bara, ah, det rinner jättemycket. Så bara, oj. Jag förstod inte att i denna så ligger det en sån. Så till alla er som kanske är lika korkade som mig ibland, så vill jag bara säga att det ligger en liten fantastisk sån här där i. Och den lägger man på här. Så. Så lägger man på sitt lock igen. Så sitter den fast. Nu ska vi ta våran. Oj vad lila den såg ut. Please turn on Bluetooth. I will. Då håller man inne i 5 sekunder så connectas den med din app. Nu har vi påbörjat våran lilla spa-behandling. Ni ser att det lyser rött här nu. Den har olika LED. Åh, förlåt. Den blir varm. Det här är så skönt. Den har olika LED-ljus just för olika hudtyper. Typ anti-aging och för fine lines och sånt där. Och nu vibrerar den. Nu gör den här massa magiska grejer. Och hörni, nu ser ni. Nu har den grött. Grött? Den har grönt ljus. Och det bästa av allt är att ni får 20% just nu med min kod Bianca20 på 11.se. Bianca20 ger er 20% rabatt på hela Foreos sortiment och UFO Mini. Nu är jag klar. Och nu brukar jag bara smörja runt här ansiktet och låta det vara på över natten. Glowing like a goddess! Det här är till er som vill skaka upp eran hudvårdsrutin lite. Testa det där ytterligare som kommer, alltså knackar på dörren och bara hej hej! Låt mig fixa din hud. Det här har förändrat hela min hud. Jag hade en ganska bra hud, alltså till en början. Eller ganska bra hud. Jag hade ganska bra hy till en början. Men tack vare speciellt dessa två så har jag fått alltså den renaste, lenaste och jämnaste huden som jag någonsin haft i hela mitt liv. Och att det är svenskt, det är liksom ett svenskt varumärke. Och det vill man ju pusha. Och det är så jävla fett att se, förlåt mig svär, att se alla så här jättestora influencers och stora profiler runt om i hela världen som gör samarbete med Foreo. Och jag bara, that's a Swedish brand. Så använd min rabattkod, då får ni 20%, alltså på 11.se, på hela Foreos sortiment och på UFO Mini. Och jag skulle verkligen rekommendera er att just ta de här två tillsammans. Och har du kanske inte en hudtyp som min som är väldigt torr och behöver mycket hydration, så finns det ju mattifying masker. Det finns hur många olika masker som helst. Det är bara att de finns liksom här. Bara gå in på 11.se och titta vad som finns. Men jag skulle verkligen rekommendera. Har du ojämn hy, har du mycket fine lines, har du mycket porer. Alltså vill du verkligen ta bort alltså alla orenheter, all olja. Den här tar bort 95% av alla orenheter och olja när du sminkar av dig. Det är därför du får bort allting. Mina porer har börjat synas mycket mindre. Jag har fått mycket jämnare, alltså hudfärg i min hud. Det är helt sjukt, den är så mycket piggare. Den har mycket mer elasticitet. Alltså
jag vet inte vad jag ska säga. Jag får typ, jag är inte lika torr längre. När jag använder de här, jag säger det, alltså jag måste ge mig örfil när jag släkar med de här. För att det är de här som gör att jag har alltså jag har aldrig haft så här bra hy. Och så är det bara, punkt slut. Oavsett om det här är ett samarbete eller inte, så kommer jag fortsätta att alltså så här, pusha för de här produkterna. För det är så pass bra de är. Och jag är så tacksam att jag får vara ambassadör för så här bra varumärken. Och att vi i Sverige är så bra. Vi kommer ut med så bra musik, filmer, skådespelare, alltså atlet, sport, produkter. Har inte vi kommit på typ blixt, låset, glödlampan? Man bara, Sweden, thank you for all the amazing products. Och jag tror att, alltså Foreo, de har ju typ tagit över hela världen. 2017 tror jag, då såldes en produkt var tredje sekund världen över. Så jäkla bra produkter. Jag kommer aldrig släppa taget om dessa. Och jag kommer, så fort Foreo kommer ut med en produkt, yes, gotcha, yes, gotcha. För att det är genialiska teknikgrejer i dessa som jag inte ens kan förstå mig på, men som funkar till 100%. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och länken till 11.se finns nere i beskrivningen. All info om ni är sugna finns även där. Och glöm inte att använda min rabattkod Bianca20 när ni väl kommer in på 11.se. Och tacka mig och tacka Foreo sen när er hy är bättre än någonsin, kan jag lova. Mamma ska få dem här i julklapp. Jag vet att hon har haft lite lite problem med hennes hy på senaste tiden. Och även mina syskon, Benjamin och Oliver. Theo är lite fung, han är bara 11 år. Men en sjukt bra julklapp. En sjukt bra julklapp kommer jag på nu. Men gud! Finns det någonting bättre? Alltså ni vet när man brukar ge bort så här spa-behandlingar. Det här är ju spa-behandlingar fast som du kan göra 1000 gånger hemma. Årets bästa julklappstips enligt Bibs. Gud vad mysigt! Ska alla i min familj få det här kanske? Ja! Men gud, okej. Okay. En glad god jul till er från jultomten Bianca som bara kommer med så bra tips här. Och så min rabattkod Bianca20. Nu ska jag gå och lägga mig. För nu är jag så trött. De här ger mig så trötta. Det här är det bästa om man vill komma in i så här zen mode innan man ska gå och lägga sig. Just för de här massagevibrationerna och den här som blir så varm. Bästa, bästa. Tack för att ni kollade hörni. Glöm inte att likea videon och prenumerera om du inte redan gjort det. Puss, puss. Bye, bye. Inte bye, bye. Inte bye, bye. Jag ska ju berätta för er att Foreo har en julkalender hela december. Och jag får öppna upp den lite i förtid till er. Jag får öppna upp den första luckan. Gud, min kamera bara dog. Jag skulle säga att de tävlar ut 3 stycken Luna Fofo. De kommer ju i olika färger. Jag har dessa 2. Så att gå in på Foreos Instagram-sida. @foreo_nordics. Och där är alltså första luckan. Vilket är att de delar ut 3 stycken av dessa fina. Puss puss. I love you guys. You know that. You know that.